frågor om du får vara med och leka. Tack. Tack. Man bjuder på kaffe. Tack, gärna. Bor ni här på Gotland, eller? Vi bor där borta. Härligt. Jag har alltid undrat en sak. Vad gör ni här resten av året? Det blir inte långtråkigt med tiden. Tiden den blir vad du själv gör den till.